Alexander Axén, vad tycker du om 5-0-seger mot Värnamo borta? En mycket bra match där vi började bra, tog tag i det från början. Vi spelade bra fotboll, vi hade bra aggressivt försvarsspel som jag jobbar med. Vi kommer till mycket lägen, nästan lägen, men vi tar lite för lite avslut. Det blir bättre efterhand och när vi får 1-0 så har vi ett läge på 2-0 också som blir halvlek. Sen går vi lite för passivt i början av andra. Men när 2-0 kommer så är det ingen snack, utan då är det våra match. Och vi har jättefina mål och jättebra spel. Så att trots alla byten som alla säger så är vi jättenöjda med den här matchen. Vi är på rätt väg. Tack så mycket.